Hej på er. Hoppas det är bra med er. Det är ganska bra med mig faktiskt. Jag blir bättre och bättre i min lilla mage. Så ja, hoppas att jag kommer på det här för någonting. Jag förstår ju att ni sitter och väntar nu på nästa del av smink för nybörjare med mogen hy, foundation och andra färgade dagkrämer. Och den är på gång. Det blir lite grus i maskineriet på grund av att jag inte mått så bra. Men det är också så att jag håller på att testa igenom ett ganska stort urval av olika typer av basprodukter. Det här med att göra en first impression på produkter som du ska bära på din hud under många timmar, det är inte så lyckat. Alltså, det är egentligen bara nyhetsvärdet då av en produkt. Titta, den här har jag köpt. Och så öppnar man den, man kollar hur den doftar, man lägger på den på huden. Ja, den glider ut bra, jo men den känns bra, ja, det ser lite kakigt ut, ja den är täckande. Det går inte att bilda sig någon uppfattning av hur den här produkten kommer prestera under en dag till exempel. Och det har hänt mig flera gånger att en produkt som vid första anblicken verkar vara på ett sätt visar sig vara något helt annat under en dags användning. Men det blir ju inte utan en video. Jag har en foundation framför mig och jag kanske skulle använda den och att ni får se hur den presterar. Så att ni kan få ett litet sneak peek inför foundation-videon. Så idag då, så tänkte jag testa den här. Det är Revolutions Conceal and Define Foundation. Det här är ingen ny produkt, men ni vet ju att jag har haft no buy, så att då får man inte köpa. Men ni vet ju att jag älskar Conceal and Define Concealern. Så då tänkte jag att har jag tur så kommer ju det här också vara en bra produkt. Och jag kommer inte ihåg om jag sett någon recension av den här foundationen. Har jag sett den så minns jag i alla fall inte vad de sa. Så jag är helt opåverkad. Den var helt inkapslad i plast, tyckte jag var onödigt. Vi ska minska vårt plastavfall, hörni. Jag köpte den här i färgen 8,5. Det här var ju intressant att det är så här stor som det brukar vara på concealer. Den innehåller 23 ml. Den är full coverage. Ja, men färgen verkar bra. Ser riktigt fin ut. Jag får inte upp så mycket på den här lilla grejen. Jag ska se om det går att hälla ut. Så det är lite grann. Ni ser att den blir lite gråare i tonen. Ni ser att den har ju nästan helt täckt min den här pricken. Här har den ju täckt pigmentförändringarna väldigt bra. Jo, full coverage, det är den. Lägger sig fint på huden tycker jag ändå, va? Och den har redan gått in i huden. Känns nästan som att man inte skulle behöva ha så mycket puder på. Nu ska jag prova och se om det går att hälla ut. Det gjorde det. Ska se om det går att bygga upp den då. Tänker mig om man ska göra en kvällslook eller man ska gå ut på kvällen kanske. Just nu känns det så hypotetiskt här att ja, men man kanske ska gå på klubb. Man kanske ska gå ut och käka och... Och ta någon drink efteråt. Alltså, vilket liv då? Det är ju det är 2 år sedan man höll på med sånt. Men den nya tiden är väl på väg, va? Jag måste säga att den här går in väldigt fint. Känns inte som att den lägger sig in och konstiga rynkor eller något. Och med 2 lager ger det verkligen en full coverage. Den ser vitare ut i kameran än vad den är på riktigt. Men det kan man ju bara bronsa upp i så fall. Den här kör vi på idag. Vi får se hur den presterar. Lägger på lite puder bara i T-zonen. Kul! Alltså det är så roligt det här med att testa olika... produkter och se hur de presterar. Det ska bli kul att se vad ni säger också om resultatet. Och det jag tänkte jag skulle göra idag
Det är att testa åtminstone en ögonskugga som jag inte använt tidigare. Och det är en ögonskugga som jag har fått i en glossy box. Så här ser den ut. Och det är ju bara skimriga skuggor förutom svart som är matt. Jag har swatchat dem lite grann så här bara för att se hur pigmenterade de var. De ser jättepigmenterade ut. Så den där tänkte jag att jag skulle testa så det blir en hel skimrig look. Det här blir riktigt spännande. Jag vet inte hur stora sleek är idag. Eller om de någonsin har varit stora. Är det någon som vet? Köp Paintpot. Det här är ju också en palett som jag inte har använt. Då använder jag någon mattskugga här ur då. Jag kan inte vara helt wild and crazy. Jag börjar väl lägga den här ljusa över hela locket då, så att jag sätter basen lite grann här. Vad ska vi köra med tycker ni då? Vi har ju rosa och lila som skulle kunna göra någonting med. Vi har ju lite grönt vi skulle kunna göra någonting med. Vi har ju det här blåa. Jag tror. Jag har ingen aning förresten. Jag tror jag lägger den där blågröna som en övergångsfärg här. Jag har ingen plan ännu, men ska vi väl se ifall vi kan få till. Vilken pigmentering. Jag tror jag testar den här lila nu då. Den ser mer skimrig ut. Jag vill ju inte ha ögonskuggor kvar som jag inte har använt. Då vet jag inte ens ifall de är bra eller inte. Jag har faktiskt flera ögonskuggor som jag inte har använt ännu. Både sådana här som jag har fått vid något tillfälle. Och likaså när det kom i någon glossy box. Och jag inte riktigt kände så här att men det där var inte riktigt vad jag hade behov av just då. Jag tänkte jag skulle gå igenom alla mina skuggor och är det någon som är dålig så tänker jag lämna bort den. Ja, här blir vi fint. Tar jag den här blå i yttre ögonvrån. Fint. Ja, här blir spännande. Här har jag min häxbrygd. Det är vatten med aloe vera, äppelcidervinäger och kollagen. Aloe veran boostar immunförsvaret. Äppelcidervinäger är ju bra för matsmältningen, urinvägarna och mycket, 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 mycket mer. Det blir rätt pH-balans i huden och så vidare. Och kollagenet dricker jag därför att jag vill stärka mina leder. Det här brosket som finns mellan benen, det bryts ju ner med åren. Och tillför man då kollagen så kan man stärka upp lederna. Man kan bygga upp det här brosket eller man kan åtminstone se till att det inte bryts ner ytterligare. Och jag som jag börjar dricka det här så känner jag mig mycket, mycket bättre i mina knän, mina artrosknän. Så att ja, det känns... Det här känns som en riktigt, riktigt bra kombo för mig. Ja, var var vi någonstans nu? Jag ska försöka lägga dem så här lite grann med skarpa linjer emellan. Det är inte riktigt jag. Jag brukar ju försöka sudda. Men nu när jag då gör en skimrig look. Som inte heller är riktigt jag. Då kan jag väl lika gärna kliva ur min zon här också. Ska se vad som händer om jag drar med ett finger. Ta den här lila först nu. Det tyckte jag att det blev skillnad. Det är ju ofta så. Här var det tyst och skönt. Ah, härligt. Ska vi se. Jag tror jag går tillbaks med den här första gröna. Prova den på en blöt borste nu först.
Ska vi se, den försvann nästan där. Det där var inte bra. Okej. Okay. Ja, jag kanske skulle kunna försöka låtsas som att det är samma dag, men nej. Det är inte det, det är dagen efter. Mitt i en mening, igår så ringde Victoria och jag skulle hämta henne och sen så försvann den dagen. Men jag har försökt ta mig till det stället som jag var i gårdagens sminkning. Sleek, vad vet ni om det märket? Jag vet att när jag började titta på Sandra Lindahl, och det gjorde jag ju då runt 2017, och då använde hon en Sleek-palett. Det kanske var någon sån här ansiktspalett. Och den var hennes favoritpalett. Så jag vet inte om det var ett märke som var populärt före 2017 då kanske. När jag kom in i matchen. Ja. Jag missade ju hela hypen med Benefit till exempel. Ja. Det Mary Luminizer. Det vet jag vad det är, men jag kom in efter det. Även Kat Von D, efter henne kom jag in. Jag kom alltså in i sminkvärlden efter att Too Faced hade släppt sina chokladpaletter. När jag kom in, då hade ju Revolution släppt en hel del chokladpaletter. Och jag trodde att de var originalet. Där har ni mig! Ta lite mer blått på längst ut. Nej, vad ska man säga? Det är kanske inte ofta man har något ex att tacka för. Där man är idag, men jag kan ju verkligen tacka mitt ex för att jag började sminka mig så här. Och startade mina kanaler. Jag tror inte jag hade gjort det om jag hade bott kvar faktiskt. Nej. Nej, jag hade inte gjort det. Så, tack för det. Han tittar inte, jag vet. Jag försökte få honom att titta lite grann på mina videor, men nej. Han gjorde inte det. Jag sa det. Ja, men jag pratar om jättebra saker. Jätteroliga saker. Som du kan relatera till. Nej. Det vill han inte. Så här kan jag nog prata ganska fritt om mina ex. Det är lite lustigt, ja. Jag har ju inte ens berättat för mina arbetskamrater att jag har den här kanalen. Eller att jag har mina tre kanaler. Det är lite spännande. Alltså det är mycket som jag sitter och berättar för er. Som inte mina arbetskamrater vet om mig. Det är ni. Det är arbetskamrater som jag umgås med. Alltså ibland blir man ju vän med sina arbetskamrater. Självklart, de vet ju. Men arbetskamrater, sådana som jag bara arbetar med, de vet ju inte. De känner ju inte till min den här världen. Ja. För det känns ändå som... Hallå, är någon som har kommit hem? Kommer du hem redan? Slutar inte du två? Nej, jag slutar på det. Jaha, det var Victoria som hade kommit hem. Jag har ingen koll alls på ungarna, va? Ja, vad var jag? Jo, det här känns... Alltså, YouTube är ju en egen liten värld. Det känns nästan som Darknet på något sätt. Att när jag är på YouTube så kan jag kan prata fritt. För nästan ingen av mina vänner tittar ju på mina videor. Det var väl en av de första sakerna som jag upptäckte med det här när man startade en YouTube-kanal. Jag trodde ju att alla mina riktiga vänner skulle börja prenumerera och titta någon gång ibland i alla fall. Och jag trodde definitivt att alla vänner på Facebook skulle gå in och
prenumerera för att stötta kanalen. Nej, du. Svaret man fick det var ju, nej men jag tittar aldrig på YouTube. Okej. Men börja göra det då. Nej men det här är ju en egen värld. På sätt och vis kan jag ju förstå att vi som är äldre, det tar ett tag innan våra kanaler växer. Och jag tror att man ska vara ganska så... Man kanske måste sticka ut på något sätt för att man ska... Nej, jag tror inte ens det. Jag tror det räcker med att vara på rätt ställe vid rätt tillfälle och få den uppmärksamhet som krävs just där och då. För att kanalen ska börja växa. Eller för att kanalen ska bli stor. Kommentera gärna om ni håller med eller ifall ni inte håller med. Jag tycker att det berikar att ha olika åsikter. Jag sitter ju här i min lilla värld här hemma. Och sen har jag fått en idé och sen så pratar jag och det är ingen som säger emot mig. Men det får ni gärna göra. Säg gärna emot mig eller fråga sätt. Alltså jag tycker om er ändå. Jag tar inte personligt. Jag är inte mina åsikter. Jag är jag. Och åsikterna kan ändras. Ni vet hur det är, man får någonting på hjärnan och sen så tänker man och tänker och tänker, man fastnar liksom i ett spår. Ingenting bryter av. Sen rätt vad så kommer det någonting som bara, hur tänkte du nu? Och då bara, ja just ja, så där kan vi också tänka ja. Och då tänker jag, då tog den en annan väg, tanken. Så ni får gärna kommentera och det är helt okej att ha olika åsikter. Ni behöver inte hålla med om allting jag säger. Men det här är min lilla uppfattning. Nej men så jag tror, jo men är man väldigt, väldigt, väldigt speciell, väldigt, väldigt egen eller att man har någon speciell nisch. Man kanske bjuder väldigt mycket på sig själv, man är rolig, man har några speciellt roliga saker för sig. Då tror jag visst att en äldre människa kan slå på YouTube. Det tror jag. Men jag tror det är väldigt bra i så fall att man pratar engelska. Det vill inte jag göra. Alltså det finns så mycket amerikanska och engelska kanaler ändå. Så att jag vill inte göra det. Svenska är mitt modersmål. Ett annat sätt är ju om man är väldigt, väldigt speciell på något vis. Alltså man gör roliga klipp. Eller man kanske shoppar väldigt mycket. Eller man sitter och äter mycket. Eller att man har någon speciell nisch sådär. Som, där folk tycker att ah, det här är bara... rent nöje att sitta och titta på den här kanalen. Då tror jag också man kan bli väldigt, väldigt, väldigt stor som äldre. Men annars så, ja, mitt mål är att vi blir 1000. För blir vi 1000, då kan vi ha ett community och vi kan kommunicera, vi kan skriva. Vi kan skriva med varandra på ett annat sätt. Det blir ungefär som Instagram. Där man kan göra ett litet inlägg. Jag kan snabbt gå ut och informera om att ja, men det kommer ingen video på lördag. Eller ska jag lägga upp på torsdag eller söndag istället och så vidare. Jag vet ju att alla som följer mig på Instagram inte tittar på min YouTube-kanal och tvärtom. Så att jag känner inte att om jag lägger upp någonting på Instagram då når jag er som tittar på min YouTube-kanal. Så gå gärna in och följ mig på Instagram. Heter precis samma sak på Instagram som jag heter här. Ninas Beauty. Hur kom jag in på det här? Så här var det. Det var en liten utläggning. Ett litet sidospår, men ni märkte att jag kom tillbaks. Sån är jag. Jo. Det går alldeles utmärkt att hålla på med YouTube. Och inte berätta för arbetskamrater och andra människor man umgås med. Det går alldeles utmärkt, för de här vägarna korsas inte. Däremot, om man skulle sätta igång och googla mitt namn. Då kommer man ju ganska... Då kommer man ju ganska snabbt fram. Både till min YouTube-kanal och till min blogg. Jag tror jag ska testa att använda den här skumgummi-applikatorn som var med i den här. Jag har nämligen sett någonstans att de är ganska bra. Och speciellt den här, det var ju faktiskt dessutom ganska lång. Tar jag turkos? Alltså jag undrar vad jag har för plan. Jag har ingen plan alls. Du, den här var ju inte alls. Den här var ju inte alls dum. Den här applikatorn. Den kanske funkar bra när man kör med
skimmerskuggor eller metalliska skuggor kanske. Kan det vara så? Ska vi fylla på med lite mörkblått längst ut? Det här blir en sminkning som Annettes makeup core skulle kunna ha gjort. Ja. Nästan. Ska jag prova en grej. Jag vet inte om det är så smart. Jag går ut lite längre ut. Här ska vi se. Jag har... Jag lägger färg över det här hörnet där det är så mycket rynkor och såna här grejer som möts. Så tänker jag nu då. Ja, nu gör jag nog så här. Bara för att ytterligare lägga in en färg. Alltså, jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Jag tar den här gröna nu. Och sen lägger jag den längst upp. Och lägger den precis här i skarven. Och ja, suddar lite. Kanske inte. Sen har jag ju sett att det är många som lägger som liners och sånt där. Men då kanske man ska ha en metallisk liner. Det har inte jag. Det har inte jag, så det kan inte jag göra. Jag skulle kanske inte kunna gjort det ändå. Jag gör så här. Jag tar den här svarta matta och gör en liten fransmarkering av den. Den här paletten var jättebra. Den var jätterolig ju. Kanske jag måste använda mig av oftare. Ska ta och sätta på mig lite grann på läpparna. Mascara. Ta bort pudret i ansiktet och sen återkommer jag och berättar vad jag tycker om den här foundationen. Okej. Då är jag klar. Ja, jag tyckte det blev en ganska fin look det här. Väldigt utanför min comfort zone. Men den här. Jättefin var den. Sleek. Ja, det här kommer jag definitivt använda igen. Kul. Vad säger vi om foundationen då? Jag tycker så här. Ja, och vad jag egentligen tycker om den här foundationen, det kommer ni få veta i min video Smink för nybörjare, foundation och andra färgade dagkrämer. Vad tycker ni själva? Vad är ert första intryck och hur ser det ut efter ett tag? Kommentera nedan. Men då tackar jag för att ni hängt med mig de här 2 dagarna. Och så får vi verkligen hoppas att jag kommer bli starkare och piggare för varje dag. Så att jag får ihop den här videon. Smink för nybörjare med Mogen Hy Foundation. Ja, vi ses framöver. Hej då!